Ja, jag har fått ett tips om en kille i Tensta som heter Prince. Han sjunger i gospelkören i Tensta. Så vi ska till Tensta kyrka. Och är det så att jag gillar honom tillräckligt mycket så har jag med mina guldbiljetter. Och då får han komma till slutauditions på Idol. Jag hoppas jag kan igenom en sån här alltså. När jag först kom in i Tensta kyrkan och hörde dem sjunga liksom, det var så här, jag fick nästan rysningar. Ursäkta, jag ber om ursäkt, jag vill inte störa, men jag har fått ett tips om att det är en kille som heter Prince som ska vara jättebra. Jag ska se om du kan ja. Är det du? Vill du träffas? Detsamma. Jag har hört mycket bra grejer om dig alltså. Oh, wow, jag har hört mycket bra grejer om dig alltså. Nice, det lät beautiful det här alltså. Jättefint. Tack. När jag såg att Quincy kom in i kyrkan, då tänkte jag, wow. Nej, det var det sjukaste. Det är jättespännande. Man känner hur det bara ryser i kroppen. Och bara, okej, vad ska man göra nu? Läget, man. Ser jag bra ut? Vad händer? Är jag cool nu? Har jag swag? Jag vet inte, det blir konstigt. Så hur kom du in på musik? Rappar också? Ja. Ah, nice. Det var där jag började faktiskt. Jättebra, nice. Sången kom efter, liksom. The spirit just got me, man. Det var så här, love at first sight. Det var så här, men det här är någonting jag skulle vilja testa och göra, liksom. Det var någonting jag hade inom bord som jag ville släppa. Mm. Ska vi gå upp och köra här? Ja, visst. Perfekt. Det är det. Hit the cypher. Yeah! Jag älskar att stå på scen. Jag älskar att få kontakt med publiken. Jag älskar att berätta någonting med sången. Så att jag tänkte, nej, den där biljetten måste jag ha med mig. Måste jag ha med mig den. Ska jag bara köra? Ja visst, kör. I was born by the river in a little old tent. Whoa, and just like the river I've been running ever since. It's been a long, long time coming, but I know a change gonna come. Oh, yes it is. Man, that's crazy, bro. That's it. You know what else is coming? Stop it. You are blessed, bro. För mig var det självklart att han skulle få biljetten. För att han är äkta. Han är äkta, det är bara så enkelt. So I seek for the real and the fake. In the midst of all this baking that cake, eyes out for the Jake. I take mine to the next high level. Jag är så glad att vi hittade honom, för att det är precis det jag letade efter. Liksom. Han rappar, han sjunger, han är äkta. Jag är så nöjd alltså. Ja, grattis Prince! Som Quincy skickar raka vägen till slutaudition.